Alldeles i mitten av Småland finner du den lilla staden Vimmerby. Här växte författaren Astrid Lindgren upp och här ligger teaterparken Astrid Lindgrens värld. Och här, uppe på kullen med utsikt över hela staden, ligger Vimmerby folkhögskola. Nu har du möjlighet att komma till oss och läsa på musikallinjen eller den nystartade utbildningen produktionsår med inriktning musikal. Välkommen med din ansökan till oss!